Tjenare och välkomna till Lukas Bobo Gaming. Idag är vi tillbaka med en ny video och den här gången blir det Survival Games. Yeah, och det är, jag vill bara påpeka att det är jag och Bobo som filmar. Och vi har en ny mic också. En Blue Snowball. Så bra, vi har... vi skiter i mitt. Man får så himla otur när man är i mitten. Oftast. Ja. Men skulle vi nå 5 likes på den här videon skulle det vara sjukt motiverande. Det beror på hur många prenumeranter vi har. Ja. Om du sticker upp i bergen där så har du en kista, medan jag tar den som är här nere. Det här, jag kan nästan alla kista på den här banan. Vilket berg menar du då? Upp här. Här? Ja. Okej. Okay. Jag ska bara ta mina 2 extra syster. Jag har armor till dig, stanna. Eller vart är du? Jag är här. I berget. Här. Jaha, wait a second. Nej, jag har skitbra armor. Nu slängde jag upp min flinta, men det gör det. Så, nej, jag har en massa bra. Ja, men det... Vill du ha en... Jag har en hjälm till dig. Tog du kistan där uppe? Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag faktiskt inte, men jag skiter i den. Förresten sitter vi med våra laptops och vi har väldigt små skärmar. Ja. Ta guldsvärd. Jag tog det. Jag är inte riktigt så snabb i knapparna än, men man vänjer sig. Det kommer någon. Vi tar honom. Nej, hon har pilbåge. En man med pilbåge bakom. Jag fick honom! Bra. Aj, så ont. Spring, spring, det kommer en kille. Oh shit. Vill du ha mitt guldsvärd sen, eller? Där han. Åh, oh, shit! Spring. Ja, nu är jag full med mat. Vi kastar oss i vattnet. Åh, oh, nej! Jag kan inte springa! Kastar i vattnet. Men wait. Ja, vi är 2 förresten. Vi är 2. Nej, han har stensvärd. Du slog mig. Låt. Ja, förlåt, jag råkade slå dig. Efter honom. Han spånade ett skelett. En blöd. Nej! Ja, ska vi göra en pilbåge? Åh, jäklar! Ja! Yes! Vill du... Jag har några saker till dig. Nej, den... den här får du... Vänta, den här får du... den här behöver jag och... Så. Du kan få ett stensvärd också. Tack så mycket. Varse. Oh, jäklar, jag behöver äta. Och det där var det kul när man får, när man kan döda folk då. Alltså inte på riktigt, men i Minecraft. Nej. Men du, ska vi så här, vet du vart det finns kistor någonstans? Ja, här. Ja, där är du bara. Stenhus. Jag brukar ta allt bara för att kasta iväg så inget. Ja. Jag brukar alltid ta de som inte är läderarmor. Mm, men kommer inte. Jag är där uppe. Nej, det var faktiskt inte så mycket. Ett tips jag vet är, håll inte i stensvärdet. Håll i något dåligt, kasta ut den där läderarmor. Den är inte så viktig till exempel. Ett tips är, håll i den för då tror de inte att du har bra grejer. Då vill de ha din armor som har dem. Sen skit och lyx exempel. Och så. Bara tar du fram ditt stensvärd och hugger du. Ja, mitt guldsvärd. Jag har ingenting för att attackera dem. Jag vet inte om det är rätt med mig. Ja, det här funkar. Så har jag närmast till stensvärdet. Så det funkar. Men du har ju stensvärd. Ja, du har ju det. Den var där. Vi drar. Vi tar den. Där han. Åh, oh, nej, det var en stensvärd vi sprang förbi. Nu är vi skit. Nu tar jag fram en stensvärd och nu ska jag hugga. Gaskat han! Har du hört det? Ja. Nej, jag kunde inte slå! Nej, vart mitt stensvärd? Jag råkar droppa. Dålig jag. Jag jagar dem. Bra, jag måste käka. Spring, Lukas, om de attackerar dig för mycket. Jag är kapp. Jag önskar jag kan hjälpa, nu kommer alla hata mig bara för att inte jag... Åh, jäklar! Nej, jag kan inte springa snart! Kan du inte? Det är bra att jag är hacker här. Ja, du kan inte springa. Käka.
Ja. Så tar jag den. Så, nu kan jag springa. Gitarran! Yes. Iskatan, inte jaskatan. Yes! Ja! Jag fick typ inget. Och där har han! Nej, ska vi ta den? Ja, iskatan. Oh, nej, spring! Ah! Spring! Åh, oh, jävlar! Nej, jag kan inte springa! Kan du inte? Nej. Ät! Jag hinner inte! Jo, det hinner du! Ät! Ja. Du måste äta! Du måste äta. Skit i det där. Bara... Jo, jag måste... Ja, fast det är inte smart. Nu. Utan ät fort om de inte är efter det. Så då kan du... Då kan du göra det. Nu har man den bästa armen man kan få. Hör du? Ja, det här är alltså. Det där är inte bästa armen. Nej, jag tycker det i alla fall. Du kan ha fullt diamond. Men järnskor. Vill du ha lite saker också, eller? På. Jag kan visa. Ta inte de där, det är bara skit. Här. Det här. Här. Järnhjälmen har jag. Den här kan du få, diamanthjälmen. Och kanske det här. Eller det där har du. Där är vi. Och jag kan snart göra diamantsmör. Jag har förresten sån här spån. Jag kan snart göra diamantsmör så du kan... Jag har en pinne sen. Nu har vi dödat rätt många. Så sen kan du få mitt järnsvärd. Det är skönt att vi har dödat rätt många. Som sagt, håll inte i... Just det. Jag har inget här då. Så. Vi drar efter. Nu har vi dödat rätt många. Vad är det nu? En bro. Här är det. Du tittar jag, på mig. Jag ser inte. Du tittar bakom dig. Där. Där. Du ser väl mig? Men jag... Du tittar på mig. Ja, där! Jag såg inte. Du var osynlig för mig först. Nej, jag sprang iväg. Mm-hmm. Oh, jag har massor av pilar. Gå inte in där. Jag har 33 pilar. 33? Ja. Har du en pilbåge då? Ja. Kan jag få några stycken? Ja, just. Fem stycken. Jag är inte så bra på att skjuta. Fem stycken. Så. Varsågod. Sju stycken. Tack. För det är bra när man jagar, vet du. Det är bra att båda har. Nej, den här tog jag. Nej, nu tog jag fram min färg. Den här någon. Vi tar den. Håll inte svärdet än. Den när vi är nära. Kör svärdet. Den är inne där. Den är inne i rummet. Och nå. Jag råkar säga och nå. Nej, jag måste försöka. Råka. Ja, för du slår mig sen. Ja, jag fick han. Bra. Oj, jäklar, jag råkar skrika. Men det är lugnt. Jäklar, det går ju bra för oss. Ja, vi har dödat, jag tror, fem stycken snart. Det här var turligt, eller det var bra att vi spelade in. Då behöver vi inte göra omtagningen. Såg du hur mycket det fanns? Oj, jäklar, jag har fullt nu. Jag har några järn... Jag har några järnstövlar till dig. Alltså, hur mycket tur? Åh, diamant! Ja, ta den. Nu kan jag göra diamantsvärd. Ja, du kan få pinne. Så kan du få... Nej, jag har en pinne redan. Och så kan du... Så måste vi... Så kan du få mitt järnsvärd. Nu blir jag så. Ja, men titta hur mycket jag fick. Titta. Ja, du fick ju järnstövlar också, eller? För jag kastade ut några där. Järnstövlar? Mm. Och jag är inne. Fan också. Ja, vad tror du jag sjunger? Jag fick inte den i huvudet. Ja, för bara inte vi kopplar ett starkare. Mm. Man får inte sjunga vid så eller? Det var dumt. Sådär. Jag kan ju göra svärd. Bra. Kan vi dra med dig? Wait a second. Så. Har du järnstövlar över? Ja, de låg där. Det där är... Du tog dem. Nej. Vem fan tog dem då? Nej, men det... Alltså, ja, där. Jaha, du hittar dem. Jag är nästan full järnarmor snart. Ska vi dra vidare och leta efter ett crafting table? Alltså, det är bland det bästa gamet vi kört, alltså, faktiskt. Ja. Faktiskt, särskilt på din gamla kanal. Den har inte så mycket av. Jag såg alla dina survival games videos. Mm. Det är bra att vi gör tillsammans. Men det här gamet behöver vi absolut inte spela om. Liksom. Nej. Bland det bästa vi gjort. Alltså. Kolla, jag har... Så hoppas vi får 5 likes då. Ja, men vi ska inte... Jag tror inte det är bra att sätta upp like-mål i första videosarna. Nej. För att vi har ju inget... Nej, det är sant. Men, ja. Som sagt, 5 likes låter ju bra.
Vi kan ändå satsa på det. Det skulle ändå bli sjukt motiverande. Ja. Mm. Och visningar. Ja. Fast vi inte like-kåta riktigt så. Nej, like-kåta? Ja, men de som vill ha mycket likes. Det där är roligt. Ja, men det är sådana som ber om likes konstant. Jag kan. Ja, fast tänk att det är, ja. Vi borde inte sumpa det här gamet, gå in till. Ja, okej. Okay. Vi måste vara på en säkert. Men hittar vi någon, när vi har så här bra svärd och armor, då kan vi bara gå till mid. Eller, jag är på väg. Ja, där är mid. Om du vaktar mig när jag craft, där är någon. Okay. Tom, ja. Järnsvärd. Han suger. Nej, han är för långt bort. Kom tillbaka. Jag är hacke här. En jäkla pip. Ja. Jag craftar så länge, är det okej? Okay? Okej. Okay. Wait, alltså. Kom då. Nej, jag måste ta honom. Jacka ta han. Så den är jag för. Vart är han här inne? Ja, jag fick han. Jaha. Jag har oh shit, jag måste vart jag natta. Jag är jättelite grej. Oh, he's a cheater. Ser man till honom som dog. Det här är ju det bästa gamet jag har kört någonsin. Ska vi, jag tror vi drar vidare från middag. Okay. Ja. Någon gång kvar. Oj, det är smart deathmatch. Det här gamet vinner vi. Ja. Duk, är det? Vem ska sända i deathmatch? Vem ska vinna? Den som spelar in, eller hur ska vi göra? Jag vet inte, men det ska vi väl inte prata om nu. Nej. Om vi ens är kvar båda två. Men det hoppas vi alltså. Jo. Då blir det asnice game alltså. Till er som skriver någon gång kanske att det är fult att teama. Det är det ju inte, det kan vara snyggt också. Mm. Det är faktiskt sånt det. Jag tycker om att teama och det får jag göra. Så det. Man bestämmer själv om sin kanal. Ja, ja, då får jag ge förslag. Nu ska vi se, vi drar till mid. De refillar kistorna. Wait. Jag försöker. Dra till mid, för kistorna refillar. Spring så länge. Jag har 53 pilar. Oj. Här är jag. Som sagt, det är jag och Bobo som spelar in. Och Lukas, han är med men han jag spelar Jag och Bobo, det är du som kallas Bobo. Men strunt dit. Nu refillas om 3 minuter. Det kan ju vara så att någon kommer också och vill dela på. Men det... 3 minuter, herregud. Vi kollar åt olika håll nu så att ingen... Snart refillas de. Om 3 minuter. Bra. Antingen kanske, vi kan ju ta en paus här och komma tillbaka när de har fyllas. Ja. Ja. Då är vi tillbaka när det är 1 minut kvar. Ja. Det här är så spännande. Oh. Alltså vi vill så gärna vinna det här. Vi vill så gärna vinna det här. Ska vi ta flut? 1 minut kvar, egentligen har vi nästan, men det kanske kommer lite bättre om vår. Ja. Jag har i alla fall typ de bästa som de. Ja, det bästa. Man kan ha jag för mig, man kan ha alla diamonds för att de skor. Det fick... Det, egentligen när jag körde för länge sedan kunde man få... Så fick jag diamantbyxor, men det får jag inte längre. Nej, det kanske är de man inte får. Jag kommer inte riktigt ihåg. Man får inte diamantskor, får man inte. De kan man crafta själv. Ja. Det gjorde jag en gång. Men det är svårt att få full diamond armor. Ja, och alla bara skrek. Hej, du fuskar. Man kan ju ett skin också så det ser ut som att man... Ja, det är sant. Och så där bara, kom ihåg att kolla lite runt dig för man vet det. Ja. Ta från den sidan och jag tar från den här sidan. Ja. Nu! Yes, det är en bra grej. Jag måste bara slänga ut lite grejer. Nej, inte slänga ut mitt järnsvärd. Vi får kolla våra inventory sen. Bra grejer alltså. Jag ska se om jag fick ingen chest. Nej. Ska se här. Nej, inte kasta ut saker. Deathmatch om 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Nu kör vi. Vi tar den. Ja. Oh, nu kör vi. Oh, det här ska. Han är där. Ja. Ja, nej, pil. Jag kan inte göra det. Fan honom.
Vilken jävla fiskis. Ja, fast det ändå. Nu lagar du till. Ja! Ja. Wait, nu ska vi möta varandra och se vem som vinner. Okej, men vänta ett tag. Vi måste... Leva upp det andra. Jag tänder slut på den här tänden. Jag skrotar mitt inventory lite så länge. Ja. Nu ska vi se vem av oss som vinner. Vi måste... Ska vi stå på varsin platta, eller? Du sjunger inte på någon låt. Nej. Det skulle vara typ som att vi håller på att möta varandra. Bästa vännerna möter varandra. Jag tror inte man kan spela någon där. Så, nu har jag fullt liv. Har du? Ja. Det är, också. Är du redo? Ja. Vänta, vi kör utan norm. Vänta, får jag se den normal? Ta bort plate. Alltså mag. Grön. Kasta ut den. Mm. Ha kvar resten, för nu har vi lika armor. Okej. Okay. Då ett, kör vi om tre. Två. Tre. Två. Inte pilbåge. Okej. Okay. Inte fiskespöle. Då ser jag det jobbigt. Det vann. GG. Good game. Ja, verkligen good game. Ja. Ska vi good game? Nej. Det behövs. Men det var ju asnice. Ja. Det var lite tråkigt att du förlorade. Ja, jag spelade sad in. Life. Ja. Ja, det var rätt länge sedan jag körde PvP faktiskt. Ja. Jag brukar inte köra PvP så mycket längre, men jag är bra ändå. Ja. Eller du körde ofta PvP och partner och sånt. Ja. Ja. Ja, men tack för att ni tittade på den här videon. Glöm ej gilla, dela och prenumerera om ni känner för. Ja, tills vidare! Hej då!